Så de sa det, ta kontakt med, de kände några av de här killarna i Hammarkullen, så ta kontakt med dem. Så då gjorde jag det, åkte upp till Hammarkullen och började liksom hänga där. Och där var ju också en extremt intressant sån hiphop-scen, alltså just på våren när jag kom dit 97, så var det liksom ute på torget liksom 100-150 ungdomar liksom som var på och breaka och lyssna på musik och hängde liksom där, det var gott väl. Jag vet inte, det finns en film som heter 88 Soldiers som kanske några har sett. Johan har sett den. Uffa sett den, tror jag. Men han ger ju den här bilden av en sån täthet liksom. Verkligen en kultur som var väldigt tajt och som hade fått växa liksom helt utanför fritidsgården och växa vid sidan om. Och då började jag hänga mer med dem, alltså det blev mer och mer att jag, det där projektet var på halvtid så jag kunde liksom inte vara på båda ställena samtidigt, så att efter en tag så kom det så att, blev det så att jag kom att bara fokusera Hammarkullegänget, vilket ju var väldigt synd, för att kan göra någonting på det här andra materialet någon gång senare, men det har inte blivit av med de här citykidsen liksom. Men när jag kom upp till Hammarkullen så då fick jag verkligen en sån känsla av här var någonting som höll på att hända och som var något ganska exceptionellt alltså. Och de var, när jag kom upp då så var de ju väldigt sådär, ja vad fan ska man säga, de var då på universitetet liksom, vad fan är du här, är du snok liksom, snuten och liksom, man trodde jag var liksom utsänd av Säpo och sådär. Så att det tog ju ett tag innan jag kom in i gänget där och fick en chans att få kontakt med dem. Och det där med Säpo då, jag uppfattar ju det som lite så att de tyckte det var lite häftigt att prata om att de skulle varit utsatta för Säpo, liksom övervakade av Säpo. Så jag trodde ju aldrig riktigt på de berättelserna. Om att se på vad det är och kollade på dem. Jag såg det mer som att det var ett sätt att blåsa upp deras eget ego på något sätt. Liksom. Men, och sen så stötte jag på fler och fler människor, även vuxna och föräldrar och sådär. Som menar på att fan, vi är övervakare, liksom. Det är kontroll. Och det är liksom så här. Ni som har sett den här filmen Hammarkullen som Birro gjorde. Det är ju en sån, det är ju ett sånt här historiskt tillfälle när 94, när VAM då, Vitt Ariskt Motstånd, liksom hyr Folkets Hus. Folkets Hus, vet inte vad det är, någon Ronny Jönsson, det så här heter han kanske inte, men någon hade hyrt liksom Folkets Hus för att ha fest en dag. Och så plötsligt så, och det, han är då Nasse liksom, den här killen, och det kommer då Nassa från hela Sverige i princip, eller Västsverige och några från England och Norge och sådär. De ska ha en stor fest liksom, inne i Hammarkullen. Och folk fattar ingenting. De kommer med sådana här stora naziflaggor och allt upp detta. Liksom, och folk undrar, vad fan är detta? Ska det bli någon tv-inspelning eller något? Ingen fattar något. Och tills de då börjar bli lite fulla och öppnar upp där och ställde sig och hejlade liksom, och vit makt, blatteslakt och så liksom. Och folk, nej men detta är ju inte sant liksom. Som grym provokation liksom. VAM gör ett möte i Hammarkullen som är liksom då ändå någon sån multikulti-symbol eller sådär. Och då det där framkallar ju liksom 500-600 människor som kom ut och sa att okej, ni har kommit dit in, men är ni inte så jävla säkra på att ni kommer ut liksom? Så att man stod där och väntade på dem. Och då till slut var ju de tvungna att ringa polisen, nassarna då. Så då kom ju polisen och liksom gav dem fri lejd ut ur Hammarkullen. Och där skapades det en sån situation som innebär att det är en grym friktion mellan polisen och framförallt unga människor då i Hammarkullen. Men det var inte bara unga människor som var med i den här grejen. Om ni har läst den här boken jag har skrivit som heter Alienation is my nation. Så jag har gjort intervjuer med vuxna också där och de... Men det var hela stadsdelen reste sig liksom. Gamla tanter liksom kokade hett vatten och hällde över polisen och liksom från fjärde våningen och sådär liksom. Och det var helt så, det var liksom ett helt dygn så. Grymt tajt och alla sen. Jag sa att hiphop-grejen i Hammarkullen föddes i den, i det, i det, i det,
i de händelserna, för de visade faktiskt på att om man är tillsammans så liksom så går det att, att i någon mening skapa någon slags tryck, och det går att resa sig, för det blev en som, en som hela stadsdelen reste sig liksom. Och de beskrev det väldigt tydligt, och efter det så kommer hela den här hiphop-grejen att växa fram liksom, och de gör låtar, och det handlar ju väldigt mycket om just Hammarkullen och livet där och så. Och det var ju det som fick mig att, att tända på den, den gruppen då. För att de, det var ju flera olika hiphopgrupper inom ramen för ett kollektiv. Och breakdansare, de är fortfarande igång, de flesta utav dem. Och var med nu i något sånt VM nere i Tyskland och kom på tredje plats och sådär liksom. Det är ju jättemånga som håller på. Så det var, det var ett stort gäng liksom. Jag lärde inte känna alla, jag kanske lärde känna ett 50-tal och intervjuade 30-talet av de här ungdomarna och föräldrar och sådär. Men det som fick mig att liksom bli lite torsk då första gången, det var när de skulle göra ett gemensamt uppträdande, flera olika grupper. Och jag hade varit där ett tag, så jag fick komma till deras, de hade ingen riktig replokal, de repade hemma hos varandra, de repade utomhus, de repade, någon gång fick de låna skolans lokaler och sådär va. Men då höll de på att göra en låt liksom, som var så här, som de skulle köra allihop då, 15 stycken liksom ihop på scenen. Som var 88 soldiers, 88 soldiers, we're the 88 soldiers. Så, här, så då frågade jag ju, vadå 88 soldater? Ni menar ni liksom, ni är 88 stycken när ni är samlade här hela gänget liksom. Så kommer en sån 15-årig kille liksom, latinos, och så här, mannen för fan. Det är du som är forskare. Nu får du tänka. Och då så börjar jag tänka. Och så tänker jag att nej, men det finns ju sån här siffersymbolik i ungdomskulturen då, eller då, subkulturer så. Typ Hells Angels har ju då 81 liksom. H-A liksom. Åttonde bokstaven i alfabetet i H. Så att HH liksom. Det visste jag ju, det hade ju nassarna då, körde ju det med den HH, Heil Hitler. Den här Nordland som de hade då, den skulle alltid vara 88 sidor den tidningen, för att det var liksom, hade mycket sån symbolik liksom. Och då så sa jag, men vad fan, det är ju nassarnas tecken liksom. Ja, det är lugnt för fan, det är rätt, det är nassarnas tecken. Men nu du vet, om 3 år så kommer alla på Avenyn och skratta skiten ur sig, för när de ser nassarna kommer med sina tatueringar där det står 88. För att då kommer alla att veta, liksom i Göteborg det va, att 88 betyder inte Heil Hitler, det betyder Hammer Hill. Det betyder hip-hop liksom. Så att vad man gjorde var helt enkelt att man tog strid om vad de här symbolerna ska betyda. Så en slags, alltså Umberto Eco pratade om det här med semiotisk grillakrig liksom, och det här var verkligen ett uttryck för detta. Och allt det där jag hade liksom läst in mig på i en social teori och du vet, eller så här, det senaste då från England på den tiden om hybridiseringsprocesser och sånt där liksom, va? Det var ju så jävla tydligt att i precis den här gruppen så var det ju det handlade om. Alltså hiphop var en slags uttryck för ett möte. För de här ungdomarna så, de såg sig själva som en etnisk allians. De kom från jordens alla hörn. Afrika, Latinamerika, Asien, ner från Balkan och så vidare. Va? Men det var liksom, det var inte varifrån du kom, utan det var vart vi var på väg som var det viktiga för dem. Och det som de kom att utveckla, som jag såg det då, alltså, det var ju någon form av förortskultur, för att de snackade så här va, alltså, men ni snackar om oss som om vi är, alltså det här är ingen invandrarkultur, det vi gör här nu. Hiphop och den här grejen vi gör, det är ingen invandrarkultur, det är liksom, det är en kultur som har växt fram i Sverige. Den är inte etnisk svensk, men den är svensk. Och detta är det nya Sverige. Detta är den blandningen som det måste, som Sverige måste liksom gå igenom va. Och så att det, deras mål var så här som de själva sa, det var liksom att få med svartskallar från alla kontinenter liksom, och visa att man kan göra saker tillsammans.